God morgon och välkommen till iCores webbinarium som kallas för iCores Summit. Här ska vi idag fokusera på en del som kanske är den viktigaste för hela svenskt näringsliv. Och det är att klara av att digitalisera sin verksamhet. Och vi ska inte bara prata så där övergripande, utan vi ska gräva ganska djupt i det hela. iCore har tillsammans med Radar gjort en undersökning och en rapport där de har tagit reda på fyra olika attribut eller fyra olika områden som är de allra viktigaste för företag att behärska för att kunna digitalisera sin verksamhet och kunna få fördelar på marknaden. Vi ska idag prata tillsammans med en panel bestående utav mycket kloka och insiktsfulla människor med mycket erfarenhet i området. De ska faktiskt få presentera sig själva lite grann här. Vi börjar med att säga hej till Patrik Borg. Vem är du? Ja, hej! Jag kan väl börja säga att jag är en kommersiell IT-gubbe egentligen från början. Jag hade förmånen att vara med på ERP-hypen på 90-talet. Då var det mycket transaktionssystem vi jobbade med, ERP och CRM och BI. Men sen under 2000-talet har varit den här dataexplosionen vi har haft, så jobbat med hårdvara. Så jag vet hur ett cloud egentligen ser ut på insidan. De senaste 6 åren har jag jobbat med data analytics bara för att se vad kan vi göra av all den här datan. Jag bryr mig egentligen inte så mycket om IT och teknik i sig, utan vad man kan göra av det. Alltid spara pengar, tjäna pengar eller nu på slut också monetarisera data. Och du jobbar som konsult idag, eller? Ja, idag är jag fristående konsult. Tack så jättemycket, Patrik. Lotta, du får presentera dig själv. Ja, men då är väl jag en gumma då. Jag är också egen sedan något år tillbaka, slutade på ett stort byggbolag för att jag tycker inte det händer ett jävla skit. Och som sagt var dagens ämne, liksom utan data och utan rätt kvalitet på data så är det ju liksom ingen idé då då. Jag kan säga, om ni vill undra vem jag tänker inte berätta det för vi har bara några sekunder på oss, men Mods Deblaze, Lilla My och Kapten Haddock, det är min alter ego. Tack Lotta. Freddy. God morgon allihopa. Freddy Rinderud heter jag och är Head of Advisory Services på Radar som har skrivit den här rapporten. Det var framför allt jag och min kollega Niklas Hansson som tog fram den här rapporten på uppdrag av iCore då. Annars jobbar jag som seniorrådgivare till några av Nordens största IT-köpare och IT-leverantörer, så vi jobbar med båda sidor. Tack så jättemycket. Och jag heter Magnus Sjöbäck och kommer att vara dagens moderator. Till vardags är jag VD och seniorkonsult på kommunikationsföretaget Greatness. Vi ska som sagt dyka djupt in i det här ämnet kring vad är det som gör att olika företag faktiskt kan lyckas med sin digitalisering. Vi har panelen som ni har precis träffat. Vi ska också träffa ett antal personer som vi har intervjuat i förväg. Till hjälp har vi då en film som ni ska få titta på här. Titta på den, skriv ner era frågor. Har ni frågor så skriv dem i chatten under tiden så kan vi ta upp dem med panelen direkt efter. Idag ska vi gräva djupt i två områden. Det ena heter, nu ska vi se här om filmen gick igång eller om jag hörs fortfarande. Jag hörs nog fortfarande. Vi ska gräva djupt i hur man bygger en datastrategi och en integrationsstrategi och hur man ska etablera ett gemensamt datalager. Nu lämnar jag över till filmen som vi ska titta på. Man inte har insett grundfrågan. I min värld så kommer ju grundfrågan kring integration och data och allt det där kommer ju ofta av att man har då fler system i spel nu. Ett företag som, låt oss kalla ett handlande företag som köper och säljer produkt, hade kanske för ett antal år sedan bara ett affärssystem och det funkade med det. Men sen har man utvecklat verksamheten med e-handel, man har utvecklat med ett PIM-system kanske.
och kanske ytterligare något CRM, väldigt vanligt. Och sen så finner man sig i en situation där man inser att det här hänger inte ihop, helt enkelt. Och då får man starta lite från, absolut inte från noll, men just vad gäller egen insikt startar man från en ganska låg nivå. Och det var när vi började sälja till lite större kunder runt om i Europa framförallt, där det kom krav ifrån kunden. På den tiden var det ganska ovanligt. På den tiden var det ett val många gånger att man kunde välja integration om man ville. Men plötsligt så började vi få kunder som ställer krav på oss att vi måste integrera. Och då är vi pragmatiska och står inför det här problemet att ja, hur löser vi detta? Och så sonderar vi marknaden och tittar på hur vi på bästa sätt ska kunna lösa de här integrationsproblemen. Så att genom många år så har Vinga jobbat med en ad hoc struktur och mycket snabba lösningar och vara så flexibel som möjligt för kunden. Men det vi snabbt insåg var att över tid så är det inte flexibelt för kunden att ha många lösningar, utan det är att ha en enda lösning internt som kan yttra sig på många sätt. Så därför behöver vi ta emot datan på samma sätt, även om vi förklarar för kunden på olika sätt. Vi har nog kommit fram till det beslutet att inte bygga en stor IT-avdelning in-house. På grund av att det återspeglar nog egentligen hela Babybjörns struktur. Babybjörn har egentligen ingen egen tillverkning av sina egna produkter heller, utan vi förlitar oss på väldigt många underleverantörer. I vår verksamhet så jobbar vi med väldigt många olika material, exempelvis trä, plast, metall, textil. Det hade varit väldigt utmanande för oss om vi skulle bli experter på alla de här områdena själva, utan här vänder vi oss till de som kan sina olika materialtyper bäst. Och den strategin har vi väl implementerat när det gäller teknikfrågan också, skulle jag säga. Att vi har valt att samarbeta med samarbetspartners som är experter och duktiga på sina områden. Vilket innebär då att vi har affärssystemsleverantörer som hjälper oss att växa, utvecklas, implementera och sätta upp våra affärssystem. Och då även integrationerna naturligtvis, och så har vi extern hjälp. Jag tror det har varit en framgångsfaktor för oss. Kunder som inte har en uttalad långsiktig integrationsstrategi, där är projekten korta, det är en liten budget. Det är inte förankrat hos medarbetarna som sig bör. Och helt enkelt, man inser inte värdet av ett integrationsarbete. Skillnaden på datastrategi och integrationsstrategi för oss på Vinga, det är att vi ser ju att datastrategi är något som genomsyrar hela företaget, medan integrationsstrategin är någonting som vi på IT fokuserar lite hårdare på. Sen går ju de tvärfunktionellt över varandra, så att mycket av datakvaliteten och datasäkerheten och datahanteringen i datastrategin korsas ju genom integrationsstrategin, där vi säkerställer en strömlinjeformad datahantering. Börjar och analysera sin data. Alltså man har inte riktigt koll på sin data. Man förstår att det inte riktigt hänger ihop. Man har sina system, man har skaffat och man har lagt ner väldigt mycket pengar på att skaffa de här systemen. Och sen kommer man till insikten att fan, det här hänger ju inte riktigt ihop. Så fine, så långt. Men risken är att man springer för fort förbi att förstå sin data. Vilken data har man var? Och hur skulle den kunna samverka? Och då är man inte i själva integrationsläget än, enligt mig. Så det skulle jag nog säga är den kanske den största risken. Att man går för fort förbi det steget. Hur vi på IT jobbar med integrationsfrågor är mer, vi försöker förenkla det och simpla ner det. Det är egentligen en ganska så avancerad fråga med många, många aktörer och många stakeholders. Men det är oftast ett väldigt högt ämne. Många som blir avskräckta när man hör ordet integration. Eller att man tänker att det där är bara fluff, fluff. För vår del så handlar det om att förenkla det och kommunicera ut att vi vill att det ska finnas ett sätt att göra en sak på. Det ska kunna skapas en order på ett sätt. Det ska kunna skapa en transaktion på ett sätt när det kommuniceras utifrån. Datan ska gå via en enda kanal och inte från 10-15 olika. För att enkelt kunna validera och säkerställa datakvalitet. Vi har ju vuxit och jobbat väldigt pragmatiskt under de här åren att lösa de problem som uppstår. Så att vår fokus i verksamheten har ju hela tiden varit lösningsorienterad. Att på ett så effektivt och bra sätt som möjligt lösa de problem som vi får i knät eller som vi har framför oss. Vilket innebär att vi kanske rent
strategiskt inte har varit så jätteduktiga på att ha dokumenterade strategier. Men det behöver ju inte betyda att det inte finns en strategi, utan den har funnits i våra tankar och i våra huvuden. När det gäller stora utmaningar hos våra kunder, som ju är små och medelstora företag till största del, så är det att man inte är speciellt förberedd organisatoriskt på att göra de här förändringarna som där vi kommer in i bilden då. Vi kommer ju med ett systemförslag, arkitektur kan innefatta då i många fall integration och datafrågor. Och det är oftast väldigt, väldigt okänd mark för de här bolagen. Och man är inte förberedd med kanske resurser och kunskap på egen hand då. Det är förvisso där vi kommer in i bilden, men man kan också se att man faktiskt saknar insikt i sin egen organisation. Så att det skulle jag säga är den största utmaningen. Våran integrationsstrategi utmynnar sig nödvändigtvis inte att vi har färre system, utan vi kan ha fler applikationer. Det som det däremot utmynnar sig i, det är att vi har en form av integrationsplattform mellan systemen som helt enkelt tolkar och hanterar datan på ett och samma sätt beroende på vart det kommuniceras. Om ledningen har förstått värdet i att få en hög nivå på integrationen, så märks det rakt igenom i form av större budgetar, fler projekt och så vidare. Så där. Det var ju en resa runt landet lite grann. Ett snitt utav flera olika företag som pratade om deras erfarenhet och insikter kring data och integrationsstrategi. Nu ska vi gå över och diskutera det här lite grann. Är det vanligt att företag har en separat datastrategi och integrationsstrategi? Tänkte vi börjar med dig Lotta. Vad är din erfarenhet? Ja, men om jag ändå fokuserar på min egen bransch då, bygg, så är det ju inte så, skulle jag kunna säga. Och jag tycker jag fastnar för det här i slutet här, att ledningen måste förstå. Det här handlar ju nästan om som att bygga hus, alltså man måste lägga en bra grund. Och jag tror att första gången vi använder ordet arkitektur är just när vi bygger någonting. Och nu pratar vi arkitektur om data. Så att någonstans så är det ju liksom många som tycker det är så jobbigt att vi måste liksom börja från början. Och de systemen vi har idag på många ställen, i alla fall i byggbranschen, är också gamla. Det blir som, ni vet, bygga, man brukar säga att man pålar. Det blir som att försöka liksom bygga gyttja eller dy, och det är väldigt svårt. Så att förstå att man måste investera både i liksom att göra det här, men också i kompetenshöjning. För jag tycker att mycket av det som inte sker varken i min bransch eller det är att folk inte förstår. Vi måste jobba mycket mer med att man kommer upp i en viss kompetensnivå. För det här vi sitter i nu med datat och information, och det kommer ju ske. Så att det handlar ju om att hantera det så att alla vi har det bra och tycker att det är roligt fortfarande. Att det blir bra sen i framtiden för andra, det är ju skitbra på sätt och vis. Men jag vill ju också ha det bra just nu då. Så att mer höj kompetensen, se till att lägga en bra grund. Bara acceptera, sitt inte och mölja och liksom, varför är det så här? Det är bara att göra. Bra Lotta, tack. Vi lämnar över till Patrik. Vad är din erfarenhet? Har man koll på skillnaden mellan datastrategi och integrationsstrategi? Jag tyckte att Christer Lamm som beskrev på filmen här, att det är lite av en emerging strategy. Det kommer kundkrav och det liksom, då tvingas man liksom göra saker internt. Då kommer kanske förståelsen i efterskott. Att du måste ha, ska du kunna dela data med externa parter, då måste du städa. Du måste ju liksom bygga säkra gränssnitt som kan kommunicera med data. Och då kommer liksom data och integrationsstrategin ofta tillsammans. För du måste ha liksom städat datat och du måste kunna dela det med andra. Både kanske internt och med externa parter. Jag tror att det många gånger har växt fram den här insikten över tid. Ju fler system man har, ju mer krav från externa parter du har. Liksom. Men jag har tillbaka till Lotta. Jag tror du måste ha förståelsen från verksamheten och ledningen innan du börjar köpa massa teknik. För tekniken löser inte problemet om du inte har liksom tänkt igenom det först. Tack Patrik. Vi låter dig också kommentera Fredrik, för att du har ju faktiskt gjort den här undersökningen.
Har företag koll på skillnaden mellan en datastrategi och en integrationsstrategi? Eller är det samma sak för många? Vi kan väl backa ytterligare ett steg och säga att när vi tittar på vår kvantitativa data så de flesta verksamheter har vare sig en data eller integrationsstrategi. Man har i bästa fall en IT-strategi och många gånger är det någon form av komposit av vad man snällt skulle kunna kalla en strategi och en taktisk plan. Så att oftast har man varken data eller integrationsstrategi, men det som var så intressant när vi gjorde studien i den här rapporten eller inför den här rapporten, det var ju att vi såg som tydlig skillnad att ha en strategi och utan att vi på något sätt validerar om det är en bra strategi eller rätt strategi, men bara att man har en strategi, då börjar det hända saker. Bara att man har börjat tänka på det här och börja fundera på vad har vi för data, hur är den kopplad till processer, vad vill vi att datan ska finnas någonstans i förhållande till system. Och man börjar tänka ur en informationsarkitektur och inte bara den här klassiska applikations- eller systemarkitekturen. Vi har den silon där och så har vi den monoliten där och så ska vi koppla ihop dem. Så att det händer ju något, men de flesta är inte där än. Det kan vi i hårda nyckeltal visa att de flesta är inte där än. Och det är bekymmersamt. Jag förstår det. Tack Freddy. Jag tänker att det här kommer ju osökt in också på om man nu varken har en integration eller en datastrategi. Vad är då första steget? Var ska man börja någonstans? Patrik, har du en tanke om det? Alltså jag tror att det är bra om man först tänker igenom liksom koppla datastrategin till företagets mål. Och om jag är i en B2C-bransch, då är det förmodligen user experience som är väldigt viktigt. För att kunna behålla kunder och inte tappa kunder. Då ska man kanske fundera på vilken data behöver jag för att verkligen serva kunden bäst. Och liksom börja från den delen. Men om man är kanske en B2B-spelare, då kanske det är snarare en fråga om att jag vill automatisera min supply chain. Och vilken data måste jag ha ordning på då? Så man måste koppla datastrategin till företagets långsiktiga strategier och börja fundera på vad är det egentligen för data som är viktig för mig. Där kan man börja. Sen kommer integrationsstrategin. Det kommer kanske mer att vilja outsourca delar av den här till någon konsult. Eller vill jag ha liksom kunskap in-house för mina integrationsarbeten. För det kommer helt enkelt ske nya saker där. Det är också en sån här göra själv eller make or buy-fråga som Christer också var inne på i filmen där. Så att, men tänk igenom vad datan ska kopplas till affärsidén tycker jag är det viktigaste. Man tittar på den branschen du kan bäst Lotta, byggbranschen. Mm. Där har man ju kanske utmaningar som man inte riktigt har inom andra branscher. Hur ser du att man skulle kunna börja här? Hur ska man komma igång? Ska man börja med en datastrategi eller integrationsstrategi eller ska man börja med utbildning? Var ska man börja någonstans? Ja, men man ska göra det jag gör. Man ska börja i branschen med massa gemensamma saker. För bygg, tyvärr, vår process är ju mega. Jag vill inte liksom, det är inte för att jag liksom vill göra bygg, men det är så jäkla många inblandade. Och det är en sån lång process och den tar egentligen aldrig slut. Och nu har vi helt med det här med cirkulär och våra material. Så att jag ser ju liksom hela tiden att det måste liksom, idag är vi duktiga på att ta fram standarder som är liksom teoretiska och säger det här ska alla förhålla sig till. Men vi måste ner med dem ända ner i systemen och techleverantörerna kommer bli liksom viktigare än någonsin. De har man alltid på något sätt haft lite vid sidan om det här digitala. Ja men det är liksom lite ett understödjande tjafs någonstans vid sidan. Och riktigt så är det ju inte, utan det måste vara en byggdel precis som vilken byggdel som helst. Den digitala komponenten. Så att jag skulle säga att branschen måste liksom sätta upp mycket mer gemensamt, för det blir, för jag har ändå provat inne på stora företag, det är inte de som kan, de också. Och sen tycker jag något som är filmen här, ta hjälp av de bästa. Det är någonting här när helt inkompetenta människor ska försöka, de får någon ny roll och så ska de försöka göra, man förstår inte att det här är något som en del människor har jobbat med i många, många år och det man måste förstå, man måste ha sett mycket, hört, liksom, det är lite arrogant att tro att man bara liksom kan sätta igång med det här lite. Vi samlar ihop folk i ett rum och nu jävlar ska vi göra en bra strategi här. Riktigt så är det inte. Men branschen, liksom, försök liksom göra saker som blir gemensamma, då kan vi lyckas. Vi var inne på en sak här tidigare och det var ju kopplingen till företagets affärsstrategi.
Hur centralt är det i att faktiskt gå vidare med en data- och integrationsstrategi? Vad säger du, Fredrik? Nej, men det är, vi har ju historiskt varit monumentalt dåliga på att koppla IT till affären. För att vi har kört vår egen lilla låda, vi har vårt eget språk, våra egna ramverk och följer inte företagets liksom, principer eller styrningsprinciper. Utan IT har varit the special kid, the special one så, som har fått göra. Och det kommer vi ju mer och mer ifrån och det är ju någonting som har skett successivt under lång tid. Sen finns det vissa logiska hinder fortfarande. Till exempel att vi jobbar med egna ramverk. Vi jobbar med NIST när vi pratar cybersäkerhet. Vi jobbar inte med affärsriskmodellerna som verksamheten i övrigt och den typen av. Så att jag håller med både det Lotta och Patrik säger här att vi måste börja i branschen, i bolaget, i affären. Hur tjänar vi pengar? Men sen vill jag skjuta in en annan grej bara på föregående fråga. Förlåt om jag hijackar lite här då, Magnus. Men var börjar man någonstans? Och som jag sa, jag håller med Patrik och Lotta helt. Man måste börja i affären. Men det finns en sak som jag tycker att man ska kanske göra ännu tidigare. Och det är att vi måste göra en logisk förändring. Vi måste se data som en entitet. Och med det menar jag att idag så begränsas vi av att vi bygger en systemarkitektur eller vi tittar på våra system, våra monoliter och utgår ifrån de system vi har och sen kan vi byta ut eller lägga till system. Och det var ju någon av de intervjuade i filmen här, jag hann inte fånga namnet, som sa att att vi har den här strategin betyder inte nödvändigtvis att vi har färre system eller applikationer utan vi kan ha fler. Och det är precis det som händer när man ser data som en egen entitet och som den centrala eller fokala punkten i en arkitektur. Att det spelar väldigt bra ihop med microservices, kunna byta ut system snabbt och så vidare. Sen behövs det en integrationsring runt den här datan i mitten. Då. Men jag tror att, och det här är ett logiskt skifte, det här är inte en teknisk lösning i första hand eller att datan ska ligga där eller det ska vara i molnet eller det ska inte vara i molnet. Utan det handlar om ett mindshift, att liksom, datan är det centrala. Här har vi ju verkligen pudelns kärna, eller hur? Ja, det är, liksom, det är ett logisk liksom, förändring, vi behöver tänka på affären på ett annat sätt. Det tycker jag är den röda tråden här. Ja, men de hänger ihop. Den första, lyckas du göra den logiska skiftet liksom i tankesätt att datan är det fokala och centrala och att applikationer det är bara något runt omkring som du kan eller inte kan ändra vissa mängder av datan med. Då kommer du logiskt in på nästa steg tycker jag då, som Patrik och Lotta pratar om att okej, vad har vi då för data och hur skapar den värde i affären och i våran verksamhet? Och det blir ju möjligt när du har tagit det här första steget så att de hänger ihop. Och vi ska faktiskt ta ett ytterligare steg här i vår djupdykning i vad kan man göra för att digitalisera företag bättre. Vi ska nämligen titta på nästa film som handlar om att etablera ett gemensamt datalager. Och när Annika gör i ordning den filmen så kan jag ju säga att det kanske inte är självklart för alla vad ett gemensamt datalager är. Har man inte en integrationsstrategi eller en datastrategi så är det heller inte självklart att man vet vad ett gemensamt datalager är. Men vi ska få veta lite grann hur företag tänker kring det här med gemensamt datalager. Du ska ta datan från A till Ö, men du väljer inte att göra det den rätta vägen. Så är det lite som att säga att du ska åka till Göteborg, men du svänger åt helt fel håll. Eller du tar en karta och vänder den upp och ner. Det är lite sådana här. Det blir svårare. Du kommer komma fram förr eller senare, men det tar längre tid än det behöver. Avancerad analysen, kan jag säga. Den upplever jag inte man har orkat komma till. Man har nog förstått att det finns något där, men det kräver ganska mycket av företagen för att komma dit. Och nu är vi tillbaka till det här med datainsikt. Man förstår att oj, nu har vi ju data i flera olika system. Hur skulle den kunna överlappa och ge oss bra information? Det är en ganska hög tröskel. Jag tror att tröskelhöjden är ganska viktig där. Och oftast är det ju så att integration syns idag mest i när du jobbar i operationen.
Du gör någonting i system A och så förväntar du någonting ska hända i system B. Medan ett datalager idag när du jobbar med BI så kanske man tittar på informationen kanske mer ur ett rapport- och analysperspektiv. Men det är viktigt då att man även där har samma förståelse för vad det är för information eller data man tittar på som vi faktiskt hanterar inom integration. För det är ju inte så att informationen skapas i datalagret, den skapas vi ute i operationen. Och är det någonting man vill justera eller förändra så är det dit man måste vända sig. Du skulle aldrig komma in på ICA och se att det finns ingen du har ingen aning om att Apple väger för att det är ingen som har skrivit in vikten på äpplet. Men det är inte så logiskt att man ska skriva in vikten på kanske ett kort eller ett papper som vi har i våran datastruktur där vi faktiskt behöver veta vad papperna väger. Så att någon på inköp kanske ska hänga med att ett pappers vikt påverkar personen på plocken i slutet för att den personen behöver manuellt skriva in vad pappret väger. Vad är det du vill få ut ur ditt datalager? Hur vill du, vad är det du vill föra in i din business intelligence-verktyg för att kunna vända och vrida på dina pajer och charts och staplar och så vidare? Jag tycker att det är där man ska börja. Och sen får du liksom gå baklänges och titta, okej, vad ska jag ha för interface som jag vill plocka in då i mitt datalager? Och sen, vad behöver jag för applikationer? Men lite samma här när du ställer dig på ICA och det inte finns en våg när du plockar ett äpple och kassan har ingen våg och du ska behöva höfta vad allting kostar hela tiden. Det blir lite samma koncept här, att hade man bara vetat från början vad det vägde eller vad köttet vägde så hade det varit mycket enklare. Något som jag ser är väldigt viktigt här är att interfacet mot datalagret, att det är ett, att du definierar det som ett antingen något, ja, som ditt eget standardinterface för att på andra sidan kunna kanske byta ut vissa produkter allt eftersom du inser att det här vill jag ha en annan produkt för försäljningsstatistik, för HR, för vad det nu kan vara, transport statistik och så vidare. Allting ska integreras. Många av dem var inte med innan vi började med iCore när vi hade löskopplade system, allting kopplat direkt mot externa system. Och de har inte varit med om och sett hur det fungerar att byta ett ERP-system eller VMS-system. Men nu har vi ju testat av det. För något år sedan så bytte vi VMS-system och det gick mer eller mindre helt smärtfritt. Så det är ju någonting vi absolut pratar om och är väldigt tydliga med att visa att vi behöver prata om integration. Vi behöver ha integrationer mellan våra system. Ett väldigt tydligt exempel på där vi har fått en person som har förstått på vad skillnaden gör här är ju att relativt nyligen så har vi valt att helt enkelt flytta vårt lager till en annan verksamhet som hanterar lagret åt oss. Och detta betyder ju att det kräver en mycket högre datakvalitet. För att de ska kunna sköta sitt arbete bättre så behöver vi säkerställa att datan finns där från början. Detta har inte alltid varit en självklarhet, men när man nu sitter med en integration med ett annat företag och man faktiskt får se vart är det kan vara problematiskt så har också förståelsen för masterdata eller för data överlag lyfts mycket högre. Vi började ju att bygga upp ett datalager för ungefär 5 år sedan. Anledning till det var när vi påbörjade vår resa att uppgradera och byta ut vårt affärssystem. Det var när vi skulle ta över den nordamerikanska marknaden så sattes det upp ett dotterbolag i USA. Och då var ju beslutet, ska vi implementera samma affärssystem som vi har i våra bolag eller ska vi ta steget att börja en moderniseringsresa? Och då satt vi på ett affärssystem som var ungefär 10 år gammalt och inte supporterades av Microsoft som då levererade systemet. Så att egentligen var beslutet ganska enkelt att det är dags att ta nästa kliv. Det är ju ett beslut att flytta laget var någonting som gjordes internt. Dels via våra ledningsgrupp men även då via vår IT att vi såg att det helt enkelt fanns en kostnadsbesparing att göra. Eller det fanns besparingar att göra där det inte längre var en hållbar lösning att ha ett lager internt, utan vi hade datan och vi såg ganska tydligt att det här är inte det vi ska syssla med, utan vi ska göra det vi gör bra, och det är kundrelationer och öka förtroendet till kunden.
Det jag sett vad gäller val av integrationsstrategi är att de distribuerande företagen tenderar att lägga ut integrationsarbetet mer hos en tredjepartare, medan de tillverkande företagen mer och mer håller integrationsintelligensen och arbetet nära sina applikationer. De kunder jag träffar mycket nu för tiden så är frågan om att ha ett datalager är på gång att växa. Och den kommer ju mycket ifrån insikten och tillbaka till det här med att man har kanske skaffat ett flertal olika system över ett antal år. Man hade ett affärssystem, man skaffar sig ett säljsystem, man börjar med e-handel kanske, och så inser man framförallt att här måste det finnas samband som vi kan analysera och förstå bättre hur vi så att säga, arbetar med vår kundstock eller hur våra produkter kan anpassas på olika sätt och så. Och där börjar insikten komma att man behöver koppla data från flera källor för att kunna göra den analysen av. Det är inte så många som har det när det gäller de kunderna, men det är på gång. Genom att vi på IT har varit ute på de flesta avdelningarna på företaget så tror även jag att förståelsen och framför allt det här känslan av sammanhanget kring varför datan behövs blir betydligt bättre. Jag upplever att man får en mer sammansvetsning till varför vi behöver det här värdet. Vi kan förklara lite tydligare till vad är det som påverkas när du gör X, Y, Z. Vem rent fysiskt, vilken person får det jobbigt? Det kan vara så att de har en koppling till en faktisk person, och när man sedan pratar om det här som om att det här gör någonting, då blir det betydligt enklare också att starta ett projekt tillsammans och gå i hamn med det tillsammans. Och där såg vi ju att nu börjar datan spreta om de ska börja jobba i ett annat system medan vi andra jobbar i det äldre systemet. Och började då tillsammans med ytterligare en samarbetspartner att skissa på hur vi skulle lösa de här bitarna. Och det mynnade ut i ett datalager som vi kontinuerligt bygger ut och jobbar på för att kunna konsolidera ihop data från olika datakällor. Det är så grundläggande som att är man ett handlande företag, ett produktföretag, så har man bra koll på sin produktdata. Helt enkelt. Det går att sälja en produkt med ett artikelnummer endast i princip. Men man kommer så mycket längre om man har bra kontroll på ytterligare data då. Och det är klart att det är det som kännetecknar snarare än att just för dem, den typen av kunder, snarare än att man har en bred processbild av det hela, utan just datakollen då så att säga. För att ta ett exempel, så under 2022 och 2023 så har vi ökat vår digitalisering av ordrar med dubbelt så mycket. Vilket gör att starten på själva ordern kommer alltid ha samma information, samma data. Sen om vi kräver extra handpåläggning därefter, det är en annan sak. För då kan vi berika ordern med mer data och mer kvalitet. Men den startar alltid med samma data och den slutar alltid med samma data. Och därmed kan vi säkerställa kvaliteten som kommer in. Börjar man se att datat börjar spreta och man har behov av att kunna konsolidera datat, så är nog datalaget en rätt väg att gå, det skulle jag säga. Så var det för oss. Ja, här fick vi ju en jättebra insikt tycker jag, och förklaring och lite anekdoter också kring hinder och möjligheter med att arbeta med ett gemensamt datalager på ett företag. Men hur ser det ute på företag idag? Har man insikten om vad ett datalager är och varför man faktiskt bör titta på det? Vad säger du, Patrik? Jag tror att den är ganska uppenbar idag. För jag har ett par exempel i filmerna här. Framförallt större företag, de kommer inse att de har alltid flera system. De köper upp ett bolag. Man kommer aldrig ha samma ERP eller affärssystem i olika enheterna. Och det är för långsamt att lägga ihop systemen. Så det är kanske enklare att samla datan i ett datalager och ensa den där och göra den standardiserad. Monoliten är död. Jag sålde ERP-system på 90-talet och försökte den innefatta allt. Det går inte längre. Det finns flera systemöar som man måste på något vis samla ihop i ett datalager. Och sen tror jag
den första insikten som kom från kunder var att okej, transaktionssystemen var bra på att mata in transaktioner, men det var svårt att suga ut analys. Kom ju business intelligence upp och då, där börjar man ju dra ut data ur transaktionssystemen och lägga i ett datalager för att kunna köra analys emot dem. Så det finns flera orsaker för datalager har blivit svaret på en komplex IT-landskapsfråga. Vad säger du Lotta? Har byggbranschen också kommit till den här insikten? Jag tänker också lite tillbaka till det vi har pratat på om nu. Det är ju så att IT, liksom det här digitala, vi har en produkt, det är en byggnad, en tunnel, en väg. Den görs oavsett idag om det finns IT-system eller uppkopplingar. Det är ett hantverk liksom. Vi måste bevisa så otroligt mycket mer liksom för att det här ska ske, och det måste framförallt ordet robust, tillförlitlighet. Ska mina killar och tjejer där ute börja lita på att de kan få stöd och bra data och ta beslut och vara proaktiv? Vi har liksom ett moment 22 där idag har de liksom inte tid för att de håller på med det här hantverket, för det är fortfarande ett väldigt hantverk. För jag tänker på när vi pratar transaktioner, det finns ju inte så mycket transaktioner i bygg. Utan det är ju när vi i sådana fall materialet vi köper från någon, och det är bara en underliggande process för oss. Det är ju produkten som vi ska bygga till kunden. Så jag känner att det blir alltid så där liksom nästan, ibland blir jag avundsjuk på alla som har en annan typ av business. Ibland blir jag så här bara, fan, men vi har nog lite tur, för att nu kan vi liksom kanske skutta till lite i bygg om vi börjar fatta till exempel att IoT och samla in data. Ja, det var en av killarna där som sa liksom lagret, liksom datat skapas ut i operativet. Och då är det ju inte mina byggtjejer och byggkillar som ska springa med massa appar och plutta in och sjuan blir en etta, så det är ändå fel data liksom så här. Utan det är ju det här suga in, slanga in data via sensorik, kameror, där det blir rätt data. Så att ja, lite liksom så här att vi blir alltid liksom skomakaren, så det är lite så här efter. Men igen, jag vill alltid vända det här till, det är därför jag säger upp och gör det här för branschen. Det är för att jag tror så jävla mycket på att man kan få ett leap när man nästan har tomt. Intressant det där, att det behöver ju inte vara data som man knappar in. Det kan ju vara data som mäts också på olika sätt. Freddy, vad har ni sett när ni är i ett arbete? Nej, men jag känner att jag vill jobba mer med Patriks kunder. För de verkar ha kommit långt. Skämt åsido så nej, de allra flesta svenska verksamheter har ju inte separat datalager. Utan man är fortfarande kvar i systemarkitekturtänket och integrera mellan system, och man får en väldigt massa integrationspunkter och man blir väldigt inlåst i de system man har. Det är extremt komplext att byta ut ett PLM-system eller ett ERP-system eller även mindre system, för att det är så mycket integrationer. Och så sitter man med separat data. Och det är, vi märkte ju tydligt när vi gjorde de här intervjuerna. Några är med här i mötet idag, några var med i filmen, och det finns så många goda exempel på att sådär, ja, men man har fattat värdet av data. Data som en egen entitet. Men där är inte de allra flesta verksamheter, tyvärr. Utan man är kvar i, får jag säga, det gamla tänket. Och det är svårt. Som rådgivare pratar jag mycket om det här med att bygga en datacentrisk arkitektur, som vi lite sådär snyggt kallar det, för att det ska vara lätt tuggat och lätt att förstå och lite slagkraftigt. För att många kopplar det genast då till leveransform. Och jag tror, om jag får killgissa, att det delvis har med cloud-diskussionen som har varit de senaste åren. Att man pratar om att bygga ett gemensamt datalager, då börjar man titta på var. Ja, men vi kan inte ha allt i molnet. Nej, ni behöver inte ha allt i molnet. Nej, men vi vill inte ha allt on-prem heller. Så här. Men det är skitsamma, för ursäkta att jag svär, men för att datalagret, det är liksom, det är en logisk lösning. Och sen kan en del av datan ligga i molnet, en del kan ligga på en server i källaren, en del kan ligga outsourcat. Det är strukturen som är det viktiga, inte var datan faktiskt finns. Utan snarare tvärtom, att vi kommer ha data ute i edgen i allt högre grad. Data som vi aldrig plockar in centralt. Och så länge vi har den här strukturen och idén om vilken data lämnar vi där, hur ska den datan hanteras, hur hänger den ihop med annan data, då är det fint att datan ligger utspridd. Men det är logiken runt det vi måste ha. Och här finns det ju ett jättebra exempel i rapporten. På ett, ja. ett,
Fredrik, det låter jättebra. Jag tycker man ska ladda ner rapporten och läsa den där också. Vi måste hinna med en sista fråga här också innan vi ska börja avrunda dagens webbinarie. Jag är ledsen att jag avbröt det där. Men det finns ju en sak som jag tog fasta på i den förra diskussionen, och det var när vi pratade om dataintegrationsstrategi. Där fanns en katalysator för många företag, och det var ju de externa kraven utifrån kunder eller partners och så vidare. Finns det någon sån där naturlig katalysator när man kommer till att arbeta med ett gemensamt eller gemensamma datalager? Kan du börja, Patrik? Ja, alltså jag tror ju att ungefär som att man bjuder inte hem gäster utan att städa först. Man bjuder inte in externa parter utan att städa upp sin data först. Så det går inte att outsourca eller koppla ihop sig med andra parter om du inte har ordning på din data. Du kan inte automatisera om du inte har ordning på din data. Jag tror någonstans där kommer katalysatorn. Antingen att man kommer inte vidare om man inte gör det här först. Håller du med, Freddy? Eller har du något annat inspel här? Väldigt olika saker som vi ser de som har tagit stora steg. I vissa fall har det varit regulatoriska krav eller myndighetskrav, om vi tar fastighetsägare till exempel, att ja, men de får på sig att vi måste få fram den här datan, och då helt plötsligt inser man hur krångligt det är. I andra branscher handlar det om till exempel ett byte av ERP-system som vi pratar om, så då inser man, ska vi låsa in oss på samma sätt igen? Det här har varit jättedyrt och jättekrångligt, och ska vi göra samma sak igen? Nej, vi måste göra på ett annat sätt. Så det finns liksom olika saker som leder fram till det här. Men när vi pratar digitalisering så är det väldigt generellt, och många köper ett till system eller slänger ut iPads till undersköterskorna och tycker att nu har vi digitaliserat. Och här tror jag att när man blir mer mogen så inser man, vad handlar det här om? Ja, men det handlar om, och nu ska jag citera iCores tagline, och det här får jag inte betalt för att säga, men det handlar om att skapa affärsnytta med data. Turning data into profit. Och när man fattar det, då blir det den här vändningen, tror jag. Tack, Freddy. Lotta, vad tror du kan vara en katalysator för byggbranschen? Ja, för oss kommer det bli klimatdeklarationer och så vidare. Allt det här som nu blir lagkrav, och det blir hårdare och hårdare. Och vi har ju, ni vet, när man är på ett bygge så är det en stor spelare och de får kraven först. Men ett bygge är uppbyggt av alla underentreprenörerna, så det ramlar ner samma blicksekund. Och det kommer också handla om att det ska rapporteras in i realtid. Inga sådana här ihopsatta Exceler i efterhand där man har fipplat med siffror. Utan där vill man ju se så mycket automatiserat, så lite manuellt och så lite människa som möjligt. Så tyvärr så blir det en sån, jag trodde faktiskt att kravet på liksom att vi ska ta hem våra medarbetare levande varje dag skulle liksom räcka, det här med liksom att koppla upp ett bygge för att liksom ha koll på människan. Men det var inte tillräckligt, utan det blir det här klimatdelen som blir katalysatorn, helt klart. Och det är ju så att när man hanterar data för att redovisa det, då kommer alla förstå, men så här kan vi göra på andra saker också. Det är ju samma, det är data som man hanterar på ett bra, effektivt sätt liksom. Ja, så det tror jag tyvärr blir grejen för oss. Tack så jättemycket, Lotta. Och vi ska faktiskt tacka er i panelen så mycket för dagens diskussion. Vi kommer att träffas igen nästa vecka. Och då kommer vi att prata mer om datadriven kultur och affärsprocesser och hur man kan tänka kring detta och hur centrala de här bitarna är för att faktiskt komma vidare, att bygga en grund, en förutsättning för att lyckas med digitaliseringen. Innan vi avrundar däremot för idag så ska vi släppa in iCores vd Mikael Bokvist. Jag är lite nyfiken på att veta nämligen, Mikael, hej och välkommen. Tack, ja. Du är vd och en av medgrundarna också utav iCore. Jag är lite nyfiken på, ni har ju tagit det här initiativet till iCore Summit, men också för att göra den här rapporten tillsammans med Radar. Vad är det ni ser som är så viktigt att gräva i och sprida kunskap kring? Nej, men vi ser ju, det här sitter lite i vårt DNA. Det här är ju vår passion. Vi ser ju hur mycket man kan åstadkomma i form av affärsutveckling. Jag väljer att benämna det så. För man kan ju tycka att det här med data och integration, det är tekniskt, det är svårt. Men det är ju förståelsen för det här, att förstå att det är viktigt. Det är ju det som vi vill att chefer och ledning och ägare ska få mer koll på. Det finns så mycket att göra i det här området med ganska små medel för att ta små steg framåt. Jag tycker vi har hört från panelen idag, vi har hört från våra filmer. Ta det stegvis.
inhämta kunskap, lär dig i steg och ta dig sakta framåt, så nog 17 kommer det här att bli bra. Och det är det här vi känner det så roligt, att sprida kunskap, samla experter, nätverka, låna idéer, skäl idéer för 17, ta dig framåt. Jag tänker bara för en liten bakgrund här, ni har sysslat med det här några år, eller hur Mikael? Ja, det stämmer. Icor har vi kört i 23 år nu, och innan dess så har jag jobbat egentligen i området inom fordonsindustrin och inom grafiska industrin, så att vi har varit med ett tag. Och vi är lite frustrerade över att kunskapsnivån fortfarande är generellt sett så låg. Så det är därför vi vill liksom katalysera detta, bjuda på kunskap. Vi vet att det här stärker företagen och organisationerna. Vi vet att det här är bra för aktiebolaget Sverige, om vi säger så. Det låter ju jättebra, och med det så tycker jag att vi skickar med också till alla som medverkar här idag att dela gärna informationen om den här rapporten som Radar har gjort tillsammans med Icor, och även det här webbinariet bjud in till nästa vecka då vi träffas igen. Ni kommer att få ett mejl som bjuder in även till det. Jag vill tacka panelen igen. Mikael, tack så jättemycket för att du tittade in en liten stund. Tack och, panelen, ni är guld. Och jag heter Magnus Sjöbäck och har varit då moderator här idag. På återseende.